Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Vafa Bil, din bilaffär i Karlstad, Kristinehamn och Sunne. Skattkärs metallåtervinning. Och Grästalens däckservice i Karlstad. Färjestad slog ut Skellefteå i en intensiv och välspelad kvartsfinalserie som gick till 6 matcher. Och nu möter man Rögle i semifinal i ett slutspel som är det första för nya huvudtränaren Thomas Mittell. Ja, det gick bra. Jag tyckte vi gjorde en stabil serie. Generellt gav Skellefteå en bra match. Det var många jämna och tajta matcher, men vi lyckades komma ut på rätt sida. Så att det är bara att blicka framåt mot Rögle här nu. Jag såg lite bättre ut i slutet av grundserien. Och så lyfte ni på med lite fysiskt spel här. Plockade du med dig lite från Nordamerika? Ja, jag vet inte. Det var ju dels för att vi har mycket stora, tunga gubbar. Och Skellefteå kanske inte älskar den typen av hockey. Så det är väl en blandning. Men vi har väl pratat om sen jag kom in och försöka bli bättre för varje dag. Och det tycker jag att vi har blivit, som du sa, att bättre ju längre grundserien gick, och sen steppa upp ett steg till här nu mot Skellefteå, så får bli lite bättre till på lördag. Och du matchar ju laget. Ja, man försöker ju ge laget så bra förutsättningar som möjligt till att vinna, så att det får vi se hur mycket det blir mot Rögle, men det beror på motstånd och vad vi har för gubbar tillgängliga. Vad säger du om Rögle då? Ja, men bra lag. Favoriter går in i serien. De vann grundserien, Europamästare. Så det är klart att det är ett bra lag som vi ska ha respekt för. Men samtidigt så visar vi att här hemma att vi matchar dem bra i grundserien. Och jag menar, vi ser oss absolut inte som slagna på förhand, utan ska ge dem en rejäl match. Mm. Det har ju varit de tyngre, rejälare spelarna som har funkat här mot Skellefteå. Ja, det blir ju lite så i slutspelet. Kan ju en tendens att bli lite tajtare och sådär, samtidigt som Lindqvist klev fram och gjorde 2 mål här nu sist. Så att det är bra, behöver ha spetsen och behöver ha tyngd också. Så att jag tycker vi har en bra kombo. Jag har själv följt det här laget många år. Jag har aldrig sett Färjestad spela på det här sättet som ni gjorde nu och vinna på det här sättet. Nej, men som sagt, det beror ju mycket på också vad man har för lag, tycker jag. Jag tycker som sagt vi har ett stort vuxet lag som klarar av den biten, och då ska vi ta fördelar i det om vi tror att det gynnar oss. Så att det kan bli fysiskt i fortsättningen, tror jag. Börja borta här då, lägga och städa den direkt. Ja, absolut. Det gjorde vi mot Skellefteå och fick med oss momentum, så att det är klart att det är vår målsättning inför lördagen. Mm, det var ju lite snack här med domar och allting, och det har varit i flera av serierna, men det gäller att hålla sig cool. Ja, men så är det. Vi behöver fokusera på att spela när spelet är igång, och sen det här snacket i media, och det är ju lite, det blir lite överdrivet, det blir lite barnsligt kan jag tycka, så att vi koncentrerar oss på att spela och låter domarna sköta dömandet på isen. Mm, nycklarna här då som du ser i den här serien? Nej, men som sagt, det är ett bra lag på andra sidan. Vi gjorde en bra match. Jag menar, det blir ju mycket vinna sina kamper, åka mycket skridskor, ha lite marginaler med sig, gå in på kassen, alla de här klyschorna. Det är ju det som gör 80-85% av matchen, och sen får vi väl skruva på några taktiska grejer kanske. Men som sagt, vinner du inte dina kamper under en race så är du ju chanslös. Vad säger du om den här kvartsfinalserien? Ja, det har varit otroligt kul att spela hela matchen igenom. Otroligt högt tempo, det har smält på i varenda byte. Det är sån här hockey som man har längtat efter att spela länge. Och du har varit med i alla bitar att ha spelat? Ja, jag försöker vara med på alla ställen och försöker vara där det händer. Vare sig det är offensivt eller i kamper eller vad det nu kan vara. Jag njuter av att vara där ute när det är slutspel och ja, det är kul. Du måste ha kul också att ha haft den utveckling du har haft, så du kan balansera alla delar. Ja, absolut. Det är väl min bästa säsong hittills i karriären. Det är inget stycke under stolen med. Men det gäller att fortsätta på samma spår. Inte stanna av någonting. Och det är lätt att spela också när alla i laget har varit så pass bra som de är. Och, alla gör sina delar där ute. Då blir det lätt att spela. Rögle? Ja. De gillar att spela snabbt och sticka i mittzon. Slå puckar längs sargerna. Ja, de är väldigt många skickliga spelare. Vi vet vad vi väntar här och måste börja förbereda spelet nu. Nu har du börjat känna på riktigt, riktigt slutspelspel också. Ja, verkligen. Ja, det ska bli kul att gå in i nästa steg nu och få ta en Rögle. Det ser vi fram emot. Vad säger du om den här kvartsfinalserien? Jag tyckte den var rolig att spela. Det var bra fart och lite fysiskt spel. Och det var skönt att vi gick segrande. Här passar det bra. Du kliv in och var inne och ta loken här.
Ja, men det tyckte jag. Jag gillar när det hettar till och blir bra fart. Och det betyder något varje byte där ute. Så det var väldigt kul. Och tittar de i ögonen där i Skellefteå. Första, andra matcher när det kommer med det här lite nya. Jo, men exakt. Det var ju så vi skulle spela. Och när vi gjorde det så var vi väldigt bra. Så det gäller att göra det över 60 minuter och längre. Jag fick Åsa Nygård med det där också. Det funkar jättebra. Jo, men exakt. Det är två grymma spelare så det är jättekul att spela med. Vi hittar varandra bra och vet vart vi ska åka när vi inte har pucken. Så ja, det gäller att fortsätta inte att slappna. Rögle har varit tuffa i tidigt på säsongen, men sen tycker jag att ni närmast nu känns det lite öppet faktiskt. Ja, men det är ett väldigt bra lag. De vann serien. Vi kom sexa, så vi ska bara in och spela som vi har gjort och spela avslappnat, gå in liksom och ge dem en bra match. Vad tänker du om dem som lag då? Vad ska ni kika på? Ja, de har väldigt bra forwards, det är bra spets. Skickliga backar, så det gäller att vi ligger hårt på dem och inte ger dem så mycket yta och den här farten då de heter. Du har växt upp med det här när det har varit sån här flyspelserier och så säger du får vara med och lira en själv, en het. Jo, men exakt, det är kul. Det är därför man spelar, för att vinna något, och det gör man i slutspel. Så ja, det är bara ut och tänka nästa bit hela tiden. Bara tömma tanken? Ja, exakt. Semifinal här, Rögle, vad tänker du? Nej, men det ska bli kul. Seriesegrarna, så ja, men en utmaning. Och det krävs att vi gör minst lika hårt jobb som vi gjorde i Skellefteå-serien. Så tror jag vi har god chans. Själv har du höjt spelet efterhand i den säsongen. Ja, men exakt som du säger. Jag tycker att ju längre säsongen har gått, ju bättre har jag börjat spela och hitta rätt i min form. Och jag tycker att serien mot Skellefteå här så tycker jag att jag har kommit upp en nivå till. Så jag hoppas att det fortsätter så. Generellt har ju försvarsspelet varit lite bättre också. Ja, men exakt. Det är väl från hela laget liksom. Redan i motståndarnas urspel som man ligger på där, och det hjälper mycket när man väl kommer ner i egen zon. De får mindre tid och vi kan stänga deras spel mycket snabbare och på så sätt ha mer kraft när vi ska gå och anfalla. Och nu då, så det kan ju vara det sista du gör i Färjestad på ett tag, det här du uppväxt här, det blir tungt. Jo, men så är det ju. Det är klart man har tänkt när man var liten att drömmen var att spela i Färjestads A-lag, och nu är man här och ska spela en semifinal, så det är klart att samtidigt så njuter man och man vill göra något bra av det. Som du säger, jag vet inte, det är väl fortfarande lite oklart, men det kan bli det sista jag gör här på några år, och då vill man ju absolut spela sin bästa hockey och se till att laget går så långt som möjligt. Du har känt pulsen när du har stått utanför, när du har varit yngre, och nu får du känna på pulsen. Ja, men så är det ju. Man vet ju när man har varit här när man var liten och satt på läktaren. Det var sjukt häftigt. Och, nu får man vara där ute och spela inför fulla läktare, och speciellt här hemma. Det är en magisk känsla. Så, senaste hemmamatchen mot Skellefteå när vi gjorde 5-0, då fick man passa på att njuta lite och bara sitta och lyssna. Så det var häftigt, och jag hoppas att stödet från läktarna fortsätter nu i semifinalen, för det ger extra energi till oss som spelar. Viktigt då mot Rögle? Men det är väl vårt egna spel, att vi fortsätter vara intensiva. Det som har gjort oss framgångsrika här under kvartsfinalspelet. Och vårt spel med puck, att vi vågar flytta puck och vågar hålla i den, så ska det nog gå bra. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Vafa Bil, din bilaffär i Karlstad, Kristinehamn och Sunne. Skatchers metallåtervinning. Och Grästalens däckservice i Karlstad.